Här på vår lägerplats, mitt i en stilla skog, en indian som springer runt, det är lilla Jakari. Han har en liten häst, den springer allra helst ut över prärien med den lilla Jakari. Lilla Jakari, lilla Jakari. Mitt totem. Vilken mardröm! Jag måste ta reda på vad den betyder. Hej Nono! Jag har haft en förfärlig dröm. Det var gräsbränder överallt. Pappa! Den stora anden har talat till mig i natt. Det kommer att bli en stor gräsbrand och alla djur måste fly. Jakari, han har berättat för mig att du är besatt av onda andar. Kom hit, du måste befrias. Först och främst måste du andas ordentligt. Och ner i det kalla vattnet. Varför är det ingen som vill lyssna på mig? Jag tycker inte att jag är så sjuk. Åh nej! Gräsbranden! Och bisonuxen! Precis som i drömmen! Stackars kaninen! Vänta, jag kommer och hjälper dig. Hela prärien brinner ju. Hjälp! Jag är förlorad! Hjälp! Det är första gången någon har gjort någonting för mig. Den örnen har räddat mig från en stor fara. Den talar till mig och jag lyssnar på den. Den kan flyga så högt att den ibland försvinner upp i himlen.
Åh, vad jag önskar att jag vore som den.